Ja, okej. Okay. Ni kan ju gissa vem där som låter i bakgrunden. Hon heter kanske Khaleesi. En tid att man såg. You've heard it all before. Honest but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still care for the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night. Jag håller på att städa här. Jag har precis tagit upp alla hennes leksaker som hon nu hällde ut. Idag så ska jag bada i sig, tror jag. Det är liksom så här plus och regn och skit liksom en hel helg nu. Så, alltså hundarnas päls är som tuggummi. Det är så lortigt. Och det är liksom bara så här. Få panik. Det går inte att borsta ut heller för att det bara liksom klipper ihop sig med allt vägsalt. Och det är ganska mycket vägsalt här där vi bor eftersom att vi bor väldigt nära riksvägen, riksväg 70 som går till Sälen. Extra information. Ja, men först av allt så ska jag åka iväg och träna med Nelson Mandela, aka my little sister, om ungefär en halvtimme. Klockan är, by the way, 10:20. Och jag lyssnar även på en bok som heter Lektioner i kärlek, om ni vill veta det. Vi börjar med dagens boktips av Hanna. Annars då? Nej, okej. Okay. Nummer 1. Åk och träna med Nelson. Nummer 2. Bada en hund. Vi börjar där. Mm. Jag trycker igång ifall att det händer något. Stå. Okej. Okay. Det är måndag. Jag firade med paketöppning. Från Delmar Dogs. Ja, jag har beställt lite mat och grejer. Och magtabletter. Jag kommer inte ens ihåg vad jag har köpt. Jag tror inte du vet vad jag har köpt någon gång. Nej, det är helt sant. Jag har alltid en överraskning med det, hör du? Äsch. Jävlar vad det är tejpat i alla fall. Ja, den var kompakt packad. Väldigt, väldigt kompakt packad. Har du granskat vad du har köpt nu? Va? Åh, jag fick med bonus också. Va? Nej, det är väl inte strukt. Nej. Det är såna här små prover har jag fått. Training Minis Lamm. Oj! Spännande. De har väl inte kört någonting. Har du kommit åt Touch Out och Focus nu igen? Nej, den är på nu. Ja, men perfekt. Åh, snyggt. Ja, men vad bra. Mm. Lamm har vi väl inte provat, va? Nummer 2. Allt det är... Min nya favorit faktiskt, det är countryfiléer. Och det här, jag köpte lite olika smaker den gången. Det här är duck. Duck. Det är, för att de är så himla enkla att ha i fickan och de smular liksom inte. Man går ut på lite promenad. Och Misso vill ha. Är den i fokus? Ja, nej, den var inte nu längre. Kanske. Det är så liten skärm, jag har ingen bra syn längre. Ta bort ditt huvud, det får inte finnas med. Det här är bara ren chansning. Ja, men jag tror att vi fick fokus på den. Ja. Vad är det mer då? Sen har jag... Som, alltså countryfilé beef. Beef? Ah. Vad var det första? Det var duck. Ja. Duck. Vad är det här då? Lamb. Lamb. 100% lamb, low fat. Typ som att jag har en fatso in the family. Jag gissar. Nej, det blir säkert bra. Mm-hmm. Stomacotabletto. Stomacotabletto. Jag har lite problem med magen, de ska löpa nu så den är lite kink. Så, då har vi köpt lite tabletter. Lite lugnande tabletter för magen. Ja, lugna den lilla tarmen. Chansa. Ja.
Och sen har vi mjuk mat. Soft food. Åh, jävlar, det går inte ens att få upp dem för de är packade så jävla hårt. Nej. Vad är det för någon? Jag har... På tyska, tack. Okej, okay, på tyska. Hirsch und Kartoffel. Jag har inte... Winnie's potato, curf and pomme. Inte und Suskartoffel. Ja, ah, det är söt potatis, det är Suskartoffel, tror jag. Mm. Ja, det är det. Duck sweet potato. Okej, okay, men jag har venison and potato. Mm. Venison, är inte det typ... Vad heter det? Låt mig bort med ditt huvud. Vadå venison? Venison är alltså vilt. Ja, det är det väl. Venison. Inte ja. En suskartoffel. Inte är ju tydligen duck då. Eller and eller något. And är det. Ande. And? Det måste det vara. Det med anka. Eftersom den heter duck sweet potato så heter den ente. Mm-hmm. Okej, okay, nu kör vi på tyska då. Mm. Den här ska vara bra för till mobile and fit. Det är mot mobile and fit. Jaha, för leder. Ja. Här står det kalv und gemüse. Gemüse. Vet du att jag har faktiskt på ärligt missat. Den här är hair and skin. Ja. Och den här är immun plus. Vilket alla godisarna också var immun plus. Ja. Och den här är mobile fit också. Mhm. Nu är för gamlingen de här då. Det här är lamm and und apfel. Cool. Nej, här är kalb och gemüse. Det är 100% gewissen was drin ist. Mit unser 100% 100% deklaration. Und rostoffen. Vad var det här? Var det äpple? Lamm och äpple. Lamm och äpple. Jag gillar. Slut! Fick de inte i mer i den här lilla lådan? Ja, det var perfekt. Mm-hmm. Ska vi provsmaka något? Var får vi plats med allting då? I lådan? Den ja. Är typ på nu. Ja, okej då. Vad ska vi prova? Lamm? Ja. Ta lamm. Det blir bra. Fällis. Oj! En liten smula. Inte. Den luktar som fan i alla fall. Den här är väl lamm och kiv? Men den är, kolla, den är väldigt torr. Och sen när jag har den i fickan så är det bara att dra av en bit. Den luktar gött. Do you wanna taste? Här vill du ha det. Ah, yum yum. Kiki? Chloe, vart är du? Så liten, så jag tappar bort dig. Sådär då. Yum! En liten bit till. Oj, det bara rinner. Oj, du dreglar. Du dreglar på mitt bord. Du dreglar på mitt bord. Hur går det att äta den då? Ja, nah, den var lite fastnade tänderna bara. Fastnade inte. Det är, det är dregelbubblor. Men skynda dig och ge sista då så är det klart sen. Liten del. Det är ju bubblor för att det är så himla dregligt. Så jävla äckligt. Men om hon har blivit så där nu. När det är jättegott. Men alltså Så, hallå. Från Hanna och Misokatten. Vi är ute på promenad och det är sånt här skitdrygt duggregn. Och det är sånt här som är i ansiktet typ. I ansiktet hela tiden. Det går bra att prata för mig idag. Tänkte bara att ni skulle hänka på våran promis. Jag har mitt älskade flexikoppel. Och jag är som sagt bara ute med Izzy just nu. För hon behöver ha lite egen tid för man har ju börjat löpa tjejerna hemma. Och det är fantastiskt rolig stämning. Eller inte, alltså de är sura, ledsna, bråkar. De bråkar hela tiden. Alltså fight, de rycker ihop. Så Izzy är så himla känslig. Efteråt, det är hon som startar alla fighter. Men ja. Och så har hon fått sin fina regnjacka på sig. Hej Izzy! Nej men vi går lite. Vi snackar väl efter vägen. Det är bara godis. Jag glömde säga också att det är 7 grader ute. 7. Vad hände med att det var 18 minus i vår förra vlogg en vecka sedan? Så det är lite snö kvar. Men det är mest blött och grus och sandigt.
Och jag tycker inte jag gör något annat än att dammsuga hemma. Vad säger du? Hittar du en vattenpöl? Ja, gör det. Hej. Oj, jag grep. Uppdatering från att vi har varit i skogen och springer lös. Jag ska inte säga något till Rasmus om att hon har varit lös. Han blir så himla nervös. Hon är skitduktig. Hon springer inte iväg, men det kan ju hända, säger han. Visst, det kan hända, men så är det inte. Men jag tänker inte säga någonting, så när jag sitter och redigerar den här videon, då kommer man veta hur man lös. Idag kan man bli sur. Det brukar han bli. Nu går vi. Snart hemma, för sen jag är ju dyngsur. Det här jag varit bajsrängt. Kenzie, kom. Så, lördag idag. Kommer inte göra så himla mycket. Jag och Hanna ska bege oss in till Borlänge. Köpa ett stativ till Canon-kameran. Hon tycker att jag skakar lite för mycket, så det var väl på tiden då. Sen ska vi åka till Falun och reklamera en värmefilt som jag köpte till Hanna här för ett tag sedan. Som höll i en dag. Så det är in och byta ut den. Sen är det ju som sagt lördag, så det är även trav på tv idag, så det blir ju underbart. Jag är ute nu på en liten snabb rastning, tog med McKenzie. Det är mycket enklare att ta en och en när man ska försöka få något material till vloggen också. Så att, men vi ska bara fixa ordning oss lite grann och så sticka iväg, så ni får haka på. Skitpinsamt skulle jag säga det. Ja, men jag köpte en grej och det är ju
garantier och det är tid. Och går det sönder, då är det för fan bara byta. Okej. Okay. Ja, det där har jag. Jag reklamerar inget i alla fall, det kan jag säga. Jag har ju reklamerat samma typ av byxa från en butik. Tre gånger gick sönder på samma ställe, två gånger. Sen den tredje gången då hade de tagit bort den ur sortimentet. De höll i 3 veckor. Och då använde man ju inte jeans varje dag. Nej, kanske inte. Så de var rätt kassa. Ja. Nej, men vi tar väl då. Vi driver lite. Ja. Yeah. Blev det lunch? Sushi. Jävla skit. Jag orkar inte hålla på med så mycket folk i den. Fick du extra soja? Nej. Jävla skit då. Men en stor ingefära. Ja, jävligt stor. Ingefära. Ingefära. Sådär. Det var ju väl... Får väl bita ihop helt enkelt. Yay. Det ser ut som världens ghetto på film. Det är ett ghetto. Okej. Okay. Mycket stölder och olovliga körningar här, du. Kanske. Så. Jag är nöjd i alla fall. Jag fick min sushi. Jag fick lov att äta sushi. Nej, du fick då någonting annat. Men jag vann. Ja, äsch. Jag vann. Nu drar vi hem. Home!